Hejsan och välkomna till chokladprovning med Anders, avsnitt 380. Här går det bara farten 380 helt plötsligt. Och jag har inte tänkt på att det var 380, så jag har inte gjort något speciellt, utan jag tänkte vi tar sån här restchoklad som finns i butikerna här nu efter julen. Så. Etoile. Etoile. Italiensk. Och här crema. Vad står det? Nocciola. 28% kakao och sen hasselnötskräm. Så det här är ju godis, det är ju inte choklad. Under 30% är ju inte choklad. Men vi provar den då. Jag tror jag provar den som har chokladkräm i sig. För något år sedan eller så. Runda. Mjölkchokladkulor. Innehållet är som sagt bra. Socker, helmjölkspulver, kakaomassa, kakaosmör, vasslepulver, emulgeringsmedel, naturlig vaniljsmak. Socker, fraktionerad vegetabilisk olja, fett, palm och rapsfrön i varierande proportion, hasselnöt, fettfri kakaopulver, alltså laktos och kumin. Så gör det sen. Jag läser inte mer. Vi luktar på den här. Luktar den ens mjölkchoklad då? Nej, luktar kinderägg. Och det kan man inte påstå i mjölkchoklad, för det är ju liksom någon vaniljcoating av någon kemisk på insidan. Här luktar det lite nougat, alltså lite hasselnötskräm. Men mycket socker luktar. Vi tar och biter i den och så smakar vi på den och så avger vi ett betyg. Svårare är det inte så att pröva choklad. Du kan göra det. Om jag kan göra det så kan du göra det. Ett lite tunt skal och choklad och mycket hasselnötskräm i mitten. Det är väldigt sött. Smakar inte nougat. Det är någon blandning av lite nougat och lite annat torrt. Nästan som smörgåsrån. Men sött. Och chokladskalet är jättesött. Jag smakar inte choklad. Det är godis. Godis kan vara gott. Men nej. En poäng av 10 fick den här. Jag kommer inte ihåg vad den mörka med choklad fick. Men ja, så blir det när man inte har planerat någonting för avsnitt 380. 20 avsnitt kvar till 400. Det får vi nog tänka på. 400 alltså. Om 20 veckor. Då är vi framme i sommaren. Om ni gissar vad trevligt det skulle vara att vara framme vid sommaren. Ja, okej. Okay. Hej.